Klart. Ett. Två. Kör. Där är de iväg i dagens första lopp som är ett poddlopp. Vi har nummer ett, Massarin VJ i ledningen. Luckan ner till de övriga. Det börjar lite illa för två Vagle som redan nu har 360 på utsidan. Vid bak i fältet och nummer fyra, Kumlabylavendel. Fältet avslutas av fem Ior som hade hela 300 meters tillägg. Det skämtar man inte bort i första taget. Dagens första lopp alltså, ponylopp. Vi kommer köra 11 stycken lopp idag. En trevlig tävlingsdag här på Hobytravet. Samtidigt som vi har första hästen, om man ser så, med dryga 1250 meter kvar till mål. Det är Jonas Hansen från Danmark som kommer hit med sin Massarin VJ som jagar karriärens femte seger i den 85:e starten. Och Jonas har nu här 1200 meter kvar till mål. Det är en stor lucka ner till två Vagle. Så finns det bakom. Sen har vi duon 360 mot 4 Kumlabylavendel. Fortsatt många meter ner till sista hästen som är 5 Ior. Andra på där framme den gode Jonas Hansen. Han ger sig in på slutvarvet där med nummer ett, Massarin VJ. Två Vagle har fått upp farten och jagar där bakom. De tredje är nummer fyra, Kumlabylavendel. Där har vi 360 Mo som strax har nummer fem Ior flåsande bakom sig. För Ior går riktigt bra nu för Amanda Frick. Nu krymper avståndet något till den undflyende nummer ett, Massarin VJ, som har nu bra tempo där framme. Det är ju årets första ponnylopp här på Hobytravet, så det är kanske årsdebut för många ponnys som har en bit till toppformen. Två Vagle, han leder klungan bakom med 360 Mo som tredje häst. Nu är Ior framme som fjärde häst, samtidigt som ett Massarin VJ har 550 meter kvar till mål. Så tappar två Vagle fart och blir omsprungen av 360 Mo. Fem Ior närmar sig de här två också. 500 meter kvar till mål för nummer ett, Massarin VJ och Jonas Hansen. Som har, han är fortfarande 80 meter ner till nummer 360 Mo. Det är bakom två Vagle, fem Ior. Fältet avslutas av nummer fyra Kumlabylavendel är som andra häst just nu. Tar väl in något, men det är fortsatt mycket långt fram till Massarin VJ. Fem Ior gör det bra som diskvalificerad nummer två, Vagle Mimmi Nilsson. Som femte häst hittar vi nummer tre, Sixten Mo. Men in på upploppet så kommer han nu, Jonas Hansen. Och för er som är på plats här på Hobytravet kan vi väl ta upp en applåd. För det här är en ung och duktig kille som åkte hela vägen från Danmark med sin ponny för att städa av de övriga idag. 100 meter kvar till mål för ett Massarin VJ som har lett loppet i ett stentufft tempo hela vägen. Och med 50 meter kvar till mål får han kolla långt över höger axeln för att se någon konkurrent. Jonas Hansen, Massarin VJ. Före fem Ior, fyra Kumlabylavendel. Det kommer två Vagle som har tyvärr blivit diskvalificerad. Och på en fin fjärdeplats i mål och Julia Jakobsson med den vackra hästen Sixten Mo.
ordningsföljd i ponnyloppet blev då segrare nummer 1. Sen kom nummer 5 och 4. Den också. Stort grattis. Tack. Vem är Jonas Hansen? Ja, men du är dansk. Vart i Danmark bor du? Hur gammal är du? Hur länge har du hållit på med det här? Jag är 15 år. Jag kommer från Helsingör. Jag arbetar hos Sten Hjul. Du jobbar hos Sten Hjul alltså? Jag är ansatt med hos honom. Bara som fritidsarbete. När tog du färjan i morse? Vilken tid gick båten över i morse? Vilken tid på dygnet? Vilken på morgonen? Det var ju tidigt. Från klockan 7 om morgonen till vi är färdig med att träna häst. Klockan 7 alltså? Ja, klockan 7. Och hade du för känsla idag då med Mazarin? Vad säger du? Hur kände du dig i förloppet? Jag förstår inte helt. Hästen var god? Ja, hon var lite slug till att starta med, men hon lymmer meget bra. Stort grattis! Jo, tack. Fint jobbat, säger vi till Jonas Hansen och Mazarin som vinner dagens ponnylopp. Jonas som alltså bor i Helsingör och åkte redan klockan 7. Tog han färjan, det är inte alla ungdomar som gör det nu för tiden.